everyday.com. Band. Så jag tror att en ny artist har väldigt mycket till godo att spela sin första stora spelning här om man gör det bra. Jo, det låter väl logiskt i och för sig. Ja, men om man säger så att folk som sitter hemma och tittar på oss nu så ser man ju inte så mycket skräp eftersom vi bara sänder bra band. Mm. Men vad tror vi om Andreas Jonsson? Det är ju en låt. Upp. Det är ju trots allt en låt som folk kommer att vänta på under den här spelningen. Det är ju Glorious. En låt räcker ju inte för en konsert. Nej. Så frågan är hur resten av låtmaterialet håller. Games We Play är också bra, den andra singeln. Det är också en hit, men det är inte i samma... betydligt sämre än vad Glorious gjorde i alla fall. Ja, verkligen. Det är inte alls samma magnitud. Nej. Det är ju farligt med det här snabbt upp och kanske snabbt ner syndromet. Han är ju en kille som fortfarande känns på väg upp. Liksom. Han har slagit igenom i England och Italien framförallt. Legat fyra både där och på båda ställena. Och det känns väl fortfarande som att vi håller på att hända lite för honom. Han ska lanseras i USA nu är det tänkt. Och jag tror att Glorious är en bra låt för den amerikanska marknaden. Den är storslagen och pampig. Liksom. Det tror jag med. Sen kan man ju säga att den amerikanska marknaden är ju så extremt stor så att man får vara lycklig om man får en hit. Ja. Får man en riktigt stor källa i USA så kan man betala hyran ganska länge på de pengarna. Mm. Men däremot bli en långkörare i USA är ju otroligt svårt. Mm. Speciellt för en svensk artist. Jag menar, vi har ju haft procentuellt sett säkert mer än något annat litet land. Jag menar, av stora artister i USA om vi tittar på Cardigans och sånt. Men ändå så är det är ju en helt annan liga att försöka slå sig in där. Mm. Och det är ju stor chans att det kraschar. Men den risken får man väl ta då. Det som krävs är väl ett väldigt, väldigt stort självförtroende. Och Andreas Jonsson spelade här på Hultsfred tidigare idag. Vi bandade den konserten. Ni kommer få träffa Andreas här i soffan om ett litet tag. Först tar vi titta på hur konserten avlöpte. God morgon, Hultsfred. Hur är läget? Det här är Spaceless. In a city of cream, we're floating by like creeps and tops under neon skies in colors of green. Scarlet and blue, she's taking my hand, leading me to a secret room. I can feel her breath, her body tan, my head in a mess. The flavor is sweet, gotta give them bright, master of intelligence won't find me tonight. All these beautiful faces taking me places, leaving me spaces. All these beautiful faces taking me places. We'll be right back.
Say,
It's silent poetry. It's what you want to see. Self-sensuality. When you cry, I just can't prove you wrong. No, I just pray guess it turns you on. The games we play, the shares we give, the hearts we break, we live through this. The games we play. Or do it's getting critical. Are we too cynical? Could you say
Jag tänkte spela något lite själv. Om jag kommer ihåg ackorden. When she arrives, it's where will that come?
Tack så mycket. Jag fick ihop det nästan. Det var på begäran. Honeyjump.
wake up, this might be the perfect day. You turn to me and whisper, and I agree to what you say. Tack så hemskt mycket. Det var en alldeles färsk låt. You got class and ancient beauty. You got style and have to find direction. Bless the one of the prime selection be. You make me feel. You make me so real. So real. So a plot for every fool to see, and I'm a fool, 'cause you make me feel, you make me so real, so real, so real. So cool tonight.
She comes with a master plan, and I'm starting to lose control. Here she comes to this trash dump, man, and I'm ready to taste it all when she. Dancing across the room in the moonlight, I watch her sway to her rhythm. I'll go as groom with this tonight. Bringing me in, checking me out, making me. Hej. Konserten. Han är precis på väg av nu. Då jublar folk. Ja, då jublar folk. Det är ju så. Nej, men då, han har fått spridda applåder här faktiskt, får jag säga. Okej. Okay. Har du någon något fan där som vi skulle kunna få lite kommentarer från kanske i första Absolut. Raden? Absolut. Jag har hittat Kristina och Sofia här precis vid scenen. Kristina, vilken är den bästa låten med Wannadies?
bara upp på scenen? Ja, i princip. Men... Är det jobbigt att spela så tidigt på dagen? Liksom, snacka innan att folk kanske är lite halvmosiga. Kändes det så, eller? Ja, lite bakis. Ja, det... tycker rock kan spelas lite senare faktiskt. Men nej, men det var fan, det är kul. Det är festival, det ska ju vara så här liksom. Ja. Vi ska ta och titta på ett smakprov från konserten. Här kommer Glorious. All right. She comes with a master plan, and I'm starting to lose control. Here she comes to this trash town, man, and I'm ready to taste it all when she. Dancing across the room, in the moonlight I watch her sway to her rhythm. I'll go as groom with grace tonight. Bringing me in, shaking me out, making me. Tillbaka i, vi är tillbaka i soffan med Andreas. Glorious, är du trött på den att spela den live? Nej, absolut inte. Den fäster fortfarande. Så. Men alltså, hur gör du för att få liv i låten för varje gång? Är det något speciellt tänk man har innan man går på scen? Eller? Jag tror att dels, man hittar på nya roliga skisser med att man arrangerar om lite grann. Och sådär. Sen så... Så det blir oftast en konsert, en helhet, så vi spelar rätt mycket nya låtar också som vi blandar in. Så att det känns rätt fräscht. Och, så nu är alltid kommunikationen mellan, med publiken också. Ja. När man ser att folk går igång, då känns det inte tröttsamt alls. Nej. Berätta lite om din vår. Den har varit extremt hektisk. Ja. Vad har hänt? Nej, vi har ju turnerat hela tiden. Runt om, överallt, plus massa andra... saker som har tillkommit. Det har varit massa arbete plus inspelningar också. Vi har börjat spela in nästa skiva. Ja, du hinner med det också. Alltså. Du varvar spelandet och inspelandet. Ja, så att säga. När vi väl har någon dag av så där så försöka hinna med. Men det känns skitbra. Det känns mig väldigt på gång. Blir man inte schizofren då? Eller är det inte lätt att, om du skriver låtar samtidigt som du lirar dina gamla så att säga, är det inte ganska lätt att bara gå vidare i samma hjulspår liksom? Ja, jag menar, själva essensen varför man håller på, det är för att man är nyfiken och man vill vara kreativ och skriva musik och det är roligast som finns. Men ja. Det kan ju bli, är man ute och spelar så här mycket kan ju mycket bli slentrian också liksom. Men, ja. Men man får försöka klara sig. Några höjdpunkter från våren, några spelningar som har varit extra sköna? Vi gjorde en väldigt kul Englandsturné. Vi gjorde en otroligt rolig Tysklandsturné tillsammans med Gomez och Lightning Seeds. Okay. Som var riktigt bra. Och sen nu sista veckan har vi varit ute och gjort stora festivaler i Europa. Det har varit kontraster från stora arenor till
mindre klubbar, men det är som det ska vara. Så spelar ni tillsammans med Gomez och Lightning Seeds, har det inneburit något musikaliskt för dig? Liksom, har du blivit inspirerad av deras sätt att göra låtar? Nej, jag vet inte. Det var ett skönt gäng. Det var ett skönt turné-kit som åkte omkring. Jag har väl kanske lärt mig dricka lite andra groggar. Okej. Okay. Vad gör du när du leder då? Om du har några dagar... off. Ja, jag vet, jag fiskar kanske. Just det, jag vill komma in på det. För det kommer jag ihåg att vi snackade om sist då i Sverige. Gäddfiskare, eller hur? Ja, det blir ju det mest om man är i Stockholm. Mest gädda? Ja. Några favoritdrag sådär? Ja, jag checkar lite nya wobbler faktiskt. Några nya häromdagen. Okej. Okay. Som ligger i turnébussen. Annars Mörrumspinnaren, det är faktiskt... För gädda? Klassiskt. Nej, inte på gädda, men om man pratar om favoritdrag. Ja, okej. Gädda är jävligt tråkig fisk. Jag äter inte gädda själv. Så att... Nej, men de är rätt roliga fiskar. Vad är det för personligt rekord? Nej, jag tror att mitt personliga var faktiskt för några veckor sedan. Det var på 7 kilo. Så att... Jag hade tid en dag av. Så att... sorry? Jag hade en dag ledigt och fick jag fisk. Ja. Jag har 10,3 själv, så förstås. Men du, i och för sig när jag tänker efter. Eller hur? Men jag vet, om vi ska gå tillbaka till musiken, så vet jag att du håller på, eller du berättar själv, du håller på med en ny skiva. Ja. Vad är planen för dig? När kommer den släppas, så att säga? Nej, jag har målsättningen att jag ska ha den klar innan året är slut. Men i och med att vi har hela USA kvar med den här skivan, så får vi se när det är dags för släpp, men förhoppningsvis nästa vår, i alla fall i Europa. Ja. Och det kommer komma en singel, vet jag, i början på nästa år. Det har jag redan bestämt. Så att, Hur känns det att ta sig an USA? Stort. Jag vet inte, det blir kul. Det är utmaningar och det lever man ju av. Liksom. Är det stor skillnad att göra, liksom åka dit och göra promotion gentemot Europa? Jag tror att när du väl hamnar där så är det lite av deras egendom. Det är så det funkar. Och de bryr sig inte speciellt mycket om vad du har gjort i Europa. Eller de bryr sig inte så mycket om Europa överhuvudtaget. Men, nej, men det är kul. Vi har rätt mycket goda vänner i Amerika eller i New York. Så att, vi får se. Vi tar en dag i taget. Men lite världsherravälde, det vore väl kul. Visst några, har du skrivit låtar ihop med några andra? Jag har inte hunnit göra det, inte nu sista året. Men det finns väl lite planer på det också, så vi håller det hemligt än så länge. Jag vet att du gärna skulle vilja spela in med Björk, eller? Ja, hon är ju drömskön. Alltså. Fast vi får se. Jag säger ingenting. Nej, okej. Okay. Finns det, vad har du, är du gammal festivalbesökare sådär annars? Är du en festivalräv? Nej, verkligen inte. Jag tror jag spenderade mer tid i mina band i replokalen, sprang på festivalen när jag var yngre. Okay. Utan det handlar väl om att man har varit och spelat på festivaler. Ja. Men folk verkar ha kul. Om du skulle få säga en favorit live-artist? Skulle vara Björk då? Är det så? Sådär. Annars, jag vet inte riktigt vad som spelas på den här, vad som spelas ikväll, i och med att vi bara är här idag, men det har varit kul att se Tåström, men vi har ju han i alla fall. Ja, du får snart gå och kolla på honom. Ja, jag ska göra det. Kellys och Petter spelar Kellys, det vill jag jättegärna se. Så att, jag såg henne, vi gjorde någon spelat tillsammans i Frankrike för ett tag, men jag hann aldrig se det, så att, passa på ikväll. Petter då? Ni är ju såta rivaler. Såklart. Ja. Vad skulle du säga om Petter bad dig sjunga hooken på hans nya singel? Visst, varför inte? Kanske vore något, skönt samarbete. Ja, absolut. Hör ja. Du, lycka till med fortsatt turnerande och USA-lansering och platta och allting. Vi fortsätter. Tack för att du kom hit. Tack själv. Vi ska gå vidare med senaste nytt. Malin står beredd för att läsa. Nej, det gör hon inte. Fel av mig. Det finns ett väldigt trevligt norrländskt band som heter Bear Quartet. De hade en spelning tidigare idag som avlöpte på ett mycket originellt sätt.